the heavy himself. Folkrace-kingen nummer ett. Han är Jesus i folkrace, skulle jag säga. Än så. Där är mikrofonen också. Jag råkar tappa mikrofon. Nu hör ni igen. Välkomna tillbaks. Nu är... Vad fan, jag ska försöka... Inte riktigt optimal inkarkav. Men jävla vad det gick. Ja, det gick brett va? Kände du? Jag kände. Det gick brett. Ja, det var... Jag har ingenting att säga. Jag måste ta mig ut ur den här. Tack! Ja, det var kul då. Det var skitroligt. Jag gjorde det. Vi sa, kör lite lugnt, sa vi innan. Sen tänkte jag när jag åkte iväg. Nej, fan heller. Jag kör allt som går. Jag har inte en aning hur han går på låga varv faktiskt. Jag kör bara höger. En vacker dag ska jag bli som Sulan. Piper Audi nu va? Honda? Ja. Vad lät det japanskt? Just för tillfället språk. Språkkunskap. Inte min starka sida. Och men dessvärre är inte Olivers starka sida heller. Hur säger man det på mandarin då? Jag vet inte vad mandarin är. Jag vet vad en mandarin är om man äter den. Vad är det? Det är Indien. Indien eller någonting. Vad är mandarin för något? Jag har inte en aning. Jag kan säga så här. Det är bland annat i Kina. Vi kanske kallar det för kinesiska också. Heter det mandarin eller? På sätt och vis. Skjön. Det är kinesiska för språk. Skjön. Det består av I och U. Och du får i... Skjön. Och du får i... Skjön. H. Skjön. Det är ju ett sånt där streck på A. Då blir jag ju H. Folk kollar på bilen. De borde filma bilen. Kolla, stå bort dit. Jag tror att han har surat ner en cylinder där, vet du. Han måste ur med stiften och göra rent, vet du. Jag tror jag nästan att vi skulle börja gå och hjälpa han med det, Olli. Dåligt injusterade reberförgasare som surar ner när de går på tomgång. De går på varv och sen ingenting. Det är bra. Det är främt. Blöddrar under 5000 och så förålar det lite grann därefter. Det är manligt. Hur känns den här bilen då? Han kanske är rolig. Om du jämför mot 850. Mycket mer acceleration och mer fart. Väldigt roligt. Jag har testat en gång tidigare, men det går inte att jämföra. Det var en riktig bana också. Ja, det är lite ovant att sätta bredvid dem, men det är roligt att se. Det funkar bra så länge. Efter lite skruvning. Being here in Västerås today, helping STSRX, tutoring some new possible Super Collide drivers here at Folkrace race here in Sweden. So yeah, it's been really fun. What do you think, Seb? Yeah, it's been good. I mean, we tried both seats, passengers and driver. Which one do you prefer? Yeah, I'd choose driver for sure, man. It's been fun, you know, meeting new people, learning them some stuff and doing what we know best. Yeah, it's been a good day. A lot of good drivers, so hopefully they come out and join the races next year. Yeah, for sure. So, until next time, see you there. Blopper.